Okej, då ska ni vara varmt välkomna till Hockeyfebers UK Streaming Series 2021 och vår tredje spelarintervju som vi har här med oss idag. Och det här är en spelare som är en riktigt poängplockande back med, som jag och David tycker, en rätt attityden till sporten och spelet som vi säkert kommer komma in på lite senare. Han har 7 års erfarenhet från spel i Nordamerika. Och givetvis med tanke på dagens ämne så har han även erfarenhet från spel i Storbritannien, Sutton Sting, Sheffield Steelers, återfinns numera i Halmstad Hammers, Hockeyettan, och vi säger varmt välkommen hit Jonas Fredriksson. Tack så mycket, kul att få vara med. Ja, men kul. Ja, härligt att du är med oss. Ja, vi är superglada för det. Det känns jättebra. Är det bra med dig, Jonas? Allt? Ja, det är jättebra. Kanon. Ja. Det var en slapp söndag hemma. Ja, gött. Ja. Men då kör vi igång med det vi har framför oss nu då. Ja, kör på. Vi funderar om du skulle kunna sätta ord på dig själv, hur du skulle kunna beskriva dig själv som hockeyspelare. Jag skulle vilja säga att modern tvåvägsback. Försöker leva ganska mycket på min skridskoåkning. Storleken är ju, ja, den kan jag inte göra så mycket åt. Jag är inte den största killen, så jag får försöka använda min skridskoåkning så bra som jag kan. Och sen sätta pucken i spel så snabbt som möjligt. Snabbt första pass och följa med i anfallen. Det är lite så jag ser mig själv. Ja. Men när du liksom började som liten, hade du någon stor förebild inom ishockeyn eller någon annan liksom, som du liksom inspirerades av för att... Ja, hockeyspelare, Peter Forsberg, Mats Sundin och Niklas Lidström, det är liksom den generationen man är när de var som bäst. Det var ju då man började kolla på NHL. Och när jag var liten så spelade jag faktiskt center när jag först började, så då var det mycket Peter Forsberg. Men sen blev det mer och mer back och då började jag titta mer på Niklas Lidström och titta på honom är ju, ja, han gör ju inte ett misstag på isen, det gjorde inte ett misstag på hela karriären, känns det som. Så det var väl honom man såg upp till mest sen då. Precis. Ja, men då hade du några stycken där i alla fall. Ja, men det är ju så. Det är de där 3 klassiska, stora svenska hockeyspelarna i den generationen. Ja. Men det får vi ju säga, och det tycker vi att din stora talang är ishockey som vi vet. Men är det så att du har någon dold talang? Nej, jag har funderat lite på det här också. Jag har ingen dold talang sådär, inte som jag kan säga på raka arm. Det är ett jättetråkigt svar. Ja, okej. Men jag får kanske försöka hitta någon dold talang här framöver. Ja, men du har ju en talang och det är ju bra att ha någonting som liksom känns kul och som man gillar. Ja, exakt. Man får ta den delen. Ja. Och vi förstår ju liksom att det blir väldigt mycket hockey med tanke på att du spelar liksom i Hockeyettan och så. Men när du inte liksom spelar hockey, vad vill du helst göra då på en ledig dag? Det blir ju försöka vara mycket med familj och vänner och kanske komma bort lite från hockeyn rent mentalt och få lite av ett break. Som du säger så blir det ju mycket under säsongerna, det är dag in och dag ut. Så de gångerna man har möjligheten att komma bort lite tror jag att det är bra att göra det just för den mentala delen och liksom så man kan ladda batterierna igen. Ja, precis. Så det blir mycket vänner och familj och inte så mycket mer än så. Nej. Ja, men det låter väl härligt och det är väl många som kan stämma in i det fast att man inte är aktiv hockeyspelare. Så, och speciellt i såna här tider att man uppskattar extra mycket kanske och tar vara på tid med sina närmaste och anhöriga. Ja, exakt som du säger, just som det har varit senaste året, 1,5 år, så har det ju varit ännu svårare att kunna ses med hela familjen samtidigt. Så man får ju liksom åka och hälsa på mamma och pappa i ett bräde och sen brorsan med hans brorsan med deras familjer separat. Det är svårt att vara alla samtidigt. Ja. Så man får verkligen ta alla chanser som man får och träffa dem. Ja. Och under tiden nu som du fram tills idag så har du ju liksom när man har tittat på liksom din karriär så här långt så har du ju samlat på dig en del minne av olika slag. Och vad skulle du säga hittills skulle vara ditt allra bästa hockeyminne?
Ja, som du säger, men jag har varit runt på ganska många ställen. Det är bra minne på olika sätt. Men rent vad man säga, framgångsmässigt så är det nog förra säsongen med Halmstad när vi vann Allettan Södra. Det var en otroligt häftig resa som vi gjorde med den gruppen. En otroligt bra grupp. Ja. Många av de killarna som varit med åren innan när det hade varit tufft för Halmstad. Och nu kunde vi komma samman med den här gruppen och så komma någonting som ingen förväntar sig av oss. Nej. Och så det var verkligen speciellt. Ja. Och liksom raka motsatsen till det, det är kanske inte något man vill minnas eller så. Men vad tycker du har varit den liksom tuffaste tiden som du känner, om du har haft någon fram tills nu liksom under din hockeykarriär? Ja, man går ju alltid igenom lite tuffa perioder under nästan varje säsong. Ibland är det bara en vecka, ibland är det lite längre. Men det händer ju alla. De går man ju bara vidare ifrån. Men jag tror att den tuffaste upplevelsen som jag haft var nog mitt andra år juniorhockey i USA. Vi tog oss ända till National Championship Game och förlorade där. Efter en otroligt framgångsrik säsong så var det väldigt tufft att avsluta på det sättet i en match där vi dessutom var det bättre laget. Så lyckades vi inte vinna, och det är nog det tuffaste förlusten. Liksom. Ni kände liksom att ni hade allt, men ni hade inte kanske alla marginaler trots det. Och sen, man brukar väl säga det att ett bra lag ska också ha liksom turen med sig, just den till viss del. Lite så. Det laget som vi mötte var ju väldigt bra lag också. Och framförallt så var de väldigt, väldigt mycket mer fysiska, och det var ett större lag än vad vi var. Och det var väl det de i slutändan vann på. Att vi fick lite problem att komma på insidan och liknande. Anfallsmässigt och även i egen zon så kanske var några som var lite, vad man säga, intimidated med fysiken då, som de kom med. Även fast vi kunde kontrollera stora delar av matchen. Ja. Så som du säger, man behöver ha lite tur och sådär. Det var en tuff förlust då. Ja, det förstår jag. Men och det är väl också en väldigt klyscha att man kanske liksom där och då kanske man inte känner så, men det är väl också att man kan ta med sig någonting utav det på något sätt, att man alltså inte kanske att man vill minnas det, men att man kan ta med sig en erfarenhet och stärkas av det på sikt. Absolut. Jag tror att det är ett viktigt perspektiv att ha i allting man gör i livet generellt, att när det är motgångar så man tar med sig någonting från det hela tiden och lär sig. Och hockeyn, absolut. Jag tror att man lär sig oftast mycket mer när man förlorar än när man vinner. När man vinner så är det lätt att de här små grejerna som kanske inte har gjorts rätt, även fast man har vunnit, de kanske har hamnat lite under mattan. Man tänker inte lika mycket på det som när man gör när man förlorar. Det är då man kan ta de stora lärdomarna. Ja, precis. Och vem skulle du vilja säga har varit den bästa spelaren som du har haft med i det lag du har spelat i? Liksom, så, den bästa spelaren du har spelat med? När man var yngre så spelade jag med William Karlsson i Arlanda. Man visste ju att då det skulle bli en speciell spelare. Men det var ju så pass länge sedan också. Så man tittar mer i seniorhockeyn så... Ja, Jonas Westerling är ju högt upp också på den listan. Det är en otroligt skicklig hockeyspelare och en otroligt bra människa också. Men jag tror Aaron Johnson är nog den som sticker ut mest i mina ögon. Också i Sheffield då. Det var ju en back som han var bra på allt. Han kunde göra allt. För de som inte är så bekanta nu när vi ändå liksom har det ämnet, Aaron Johnson är ju också till det, förutom som du säger en enormt bra hockeyspelare, men han är ju också en gigantiskt stor profil i just det laget. När man har sett det jag har tittat och följt Sheffield så är han ju oerhört populär som det verkar. Ja, det är han verkligen. Han är ju en otroligt bra människa också. Det är en väldigt öppen och glad människa hela tiden. Han tävlar extremt hårt. Och jag vet att fansen i Sheffield, de gillar spelare som tävlar hela tiden och ger allt hela tiden. Och därför blev han populär, och det var därför Jonas var populär också. Det är en spelare som verkligen tävlar hela tiden. Och det uppskattar de där. Det är en arbetarstad, så de vill ju ha den karaktären på spelare. Precis, och sen kan jag tänka mig med det att alla som får chansen och möjlighet, precis som du,
att en sån kultur och en sån känsla att det väldigt lätt smittar av sig på en givetvis. Att man inser att det här är det är liksom en stor chans och ett privilegium att få spela i en sån miljö. Ja, absolut. Varje träning så lärde man sig någonting. Om man bara var liksom fokuserad och verkligen ville, då kunde man lära sig någonting hela tiden. Och det var många i det här laget som var väldigt bra också, så att man kunde ställa mycket frågor. Liksom, många hade spelat på väldigt hög nivå. Man kunde ställa frågor, de var väldigt pedagogiska och hjälpsamma och ville lära ut det som de redan kunde. Liksom. Ja, och sen dels det nu kommer vi in väldigt specifikt på, men just när man ser kanske tidigare och också även i år, så känns det ju som Sheffield även har lyckats med att de har tagit fram väldigt tydliga profiler som är brittiska, likväl som att de har bra importer eller andra utländska spelare. Jo, Sheffield är väl en de större hockeystäderna generellt när det gäller ungdomshockeyn och sånt där. Så de får ju fram lite spelare då och då. Men kulturbärarna i det där laget som Robert Dowd och Jonathan Phillips, det är ju proffs hela vägen ut i fingerspetsarna. Man kan lära sig så mycket av dem också. Och som du säger, de driver ju på det där. Och de är britter och de jobbar hårt. Och de är verkligen kulturbärare helt enkelt. Ja, men det som för det vidare. Och sen liksom, men det är häftigt av det som jag liksom har följt och jag ska inte säga, jag är ju riktig hockeynörd, så relativt mycket har jag ändå liksom följt upp det och liksom har verkligen fått den känslan. Sen därtill så finns det ytterligare lag, det sa vi även till Jonas i hans intervju, att det har ändå skapats en lite större grupp av lag som är väldigt slagkraftiga i ligan. Ja, absolut. Det var väl många år där när Sheffield och Nottingham var väl de lagen som hela tiden fightades om det. Men nu menar Cardiff har ju varit väldigt bra senaste åren och Belfast har varit bra också. Ja, och så att det känns ju som att det liksom också blir ökar liksom en bredden, och i och med att Storbritannien nu har tagit och klarat sig upp till A-gruppen, alltså alla sådana faktorer tar ju också vägen till den inhemska ligan så att säga. Ja, jag håller helt med. Jag tror att det är just att de lyckas ta sig upp till AVM och hålla sig kvar ett år, det gör jättemycket för ishockeyn i Storbritannien. Och det är jättekul att se. Och sen också att vi pratade allra första avsnittet med en YouTuber, Oddman Rush, som heter Hayden, och just det att man ska komma ihåg, om man jämför Sverige som en gigantisk hockeynation, så är det ju även många i uttagen landslagstrupp i Storbritannien som inte har möjligheten men kanske vill kunna spela hockey hela året, men ändå kanske också får ha andra jobb vid sidan utav, men ändå har en enorm liksom passion och liksom dedikering för att bli så bra som de kan. Ja, absolut. Jag vet inte exakt hur det funkar i alla klubbarna i högsta ligan där i England, men jag menar, i Sheffield så är ju de britterna med heltidsproffs. Men det finns säkert de som är, vad man säger, på gränsen in till den här landslagstruppen. Som du säger, de behöver ha någonting på sidan också. Det är lite som det är typ i division 1. Ja, och jag tänker kanske främst de unga liksom, som ligger i framkant. De kanske inte ännu kanske har fått tagit helt det steget att man har kunnat fått ett kontrakt beroende på vart man nu spelar eller hur man har valt och tagit sig fram till landslaget. Så uppfattade vi det. Så att det gör ju bedriften också därtill ännu lite större, tycker jag. För här, det ska man ju inte liksom säga något illa om, men här i Sverige så finns det ju liksom en enormt stor grundförutsättning för att kunna bli oerhört bra hockeyspelare. Ja. Då kan du välja på så oerhört stor yta liksom. Ja, jag håller helt med. Jag kan inte så jättemycket om ungdomshockeyn och liknande i Storbritannien, det gör jag inte. Men jag vet att just Sheffield, de har ändå ganska bra med deras... De har någon Sheffield Hockey Academy och med Sheffield Steel Dogs och Sheffield Steelers också. Så just där så dyker det upp hockeyspelare. Ja, Liam Kirk är ju en av dem och Alex Graham är ju en ny ung spelare som spelar med Steelers. Ja. Som också antagligen kommer bli väldigt duktig.
Så det ploppar upp mer och mer, tror jag. Det blir mer och mer vanligt. Ja, och det är liksom att och unga spelare generellt, de har väl inte det i sig. De vill väl ta chansen när de får den och liksom är orädda och kanske tänker att, som vi sa, att när de får chansen så vill de ta den, och det är väl en bra mentalitet. Ja, exakt. Det måste man ju göra. Det är jätteviktigt om man verkligen vill bli duktig. Så måste man ta chansen när den kommer. Ja, vi har ju liksom varit inne vid det här nu, men om vi spolar tillbaks lite när du liksom gick, du spelade väl, om jag inte har fel, i Åmål innan du gick till Sutton Sting. Ja, exakt. Ja, och när du lämnade Åmål då hade du ju haft tycker vi, en fantastisk säsong. Du gjorde 27 matcher och 28 poäng, va? Ja, det var någonting omkring det. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men runt där. Ja, och då sen liksom, vad kände du då när du gick ifrån Åmål och det var klart att du skulle till Sutton? Vad hade du då för förväntning liksom på får vi säga, hur det skulle Åmål bli? som ju spelar i 2:an då också. Och då tänker vi att då är det ju exakt. Det är en ganska svår fråga. Jag fick ju flyga över till Sheffield och träffa dem i Sutton. Och Sutton Sting, de spelar i Sheffield också. Som jag har klart för sig. Det är en väldigt liten klubb och var ny i den här andra ligan då. Så det var ju, och tränade en gång i veckan och sen spelade 2 matcher då. Och då, det var ju lite, så konversationen blev liksom vad finns möjlighet för mig att träna mer? För jag kan inte bara gå runt och träna en gång i veckan. Och var lite där det dök upp då med Sheffield Steelers. Då kände Simon Butterworth, som var tränare då i Sutton, kände Paul Thompson. Så han gick lite i godo för mig, så jag fick åka över och vara med på deras training camp. Och då, för att liksom, de skulle se om jag kunde vara med och träna dem för att fylla ut träningstruppen från början. Och det funkade liksom. Men själva förväntningarna på säsongen med Sutton var ju att hjälpa dem hålla sig kvar i den där högsta ligan. Var väl prioritering från början. Och vi visste att det skulle bli tufft med ett nytt lag i ligan och inte med samma förutsättningar som många av de andra lagen som Hull och Sheffield Steel och också Telford och de där. Så från mitt eget perspektiv var det bara att jag ville hjälpa klubben och liksom, som man säger, stabilisera sig i den ligan. Det var min tanke. Ja, för du spelade ju jag tror 24 matcher i Sutton och 19 i Sheffield. Och så en cupmatch för Sheffield, va? Ja, något sånt blev det. Så över 40 matcher fick du ihop och liksom så det blev ju mycket spel. Ja, både ja och nej. Man ska ju också ha klart för sig att alla de här matcherna som jag var ombytt med Sheffield Steel, så spelade jag inte heller. Nej. Det blir lite skev i vad ska man säga, statistiken där. Det står att man har spelat, men man har inte spelat. Nej. Men du var i vilket fall liksom med att du fick den chansen då, och som du sa fick kontakter med den training campen, så var det ändå på något sätt att du höll en alltså du var aktiverad på det sättet att du sa speltiden kanske inte blev, men du var ändå, du fick ingå i, varvade du och var redo för Sheffield och spelade i Sutton i och med att det var i Sheffield. Nej, det har ju med transferkorten att göra. Jag vet inte exakt hur det där funkar, men jag tillhörde ju hela tiden Sutton medan jag tränade med Sheffield Steelers också. Sen då när jag väl fick chansen att spela med Steelers, det var ju när de åkte på några skador på backplatserna. Och då tog de in mig på ett lån på 1 månad till att börja med. Och då kunde jag börja spela matcher där. Och då fick jag ju inte spela med Sutton samtidigt. Nej. Utan då blev blev det liksom bara lånet. Ja, och det var tidsbestämt på 1 månad. Och sen efter det var det tillbaka till Sutton och spela där. Och sen vid transfer deadlinen så gjorde de ett till lån. Så att jag kunde vara med Steelers resten av säsongen ifall de skulle åka på skador och sånt där. Och där måste jag säga att Sutton var ju otroligt schyssta också, att de gick med på det här. För jag menar, de hade ju tagit dit mig för att jag skulle spela för dem, såklart. Men de var otroligt schyssta och stöttande i att de förstod ju också att det var den högsta ligan som jag ville spela också. För det tyckte jag att jag kunde. Så de var väldigt, väldigt schyssta med det.
Ja, men vad schysst. Så nu har vi ju varit du sa det alldeles i början där, men hur såg dagarna ut för dig, alltså i stort då? Du fick ordnat så att du kunde få vara med på training camp, men när du liksom pendlade då, som du sa, fram och tillbaka, tränade du extra själv när du till exempel var i Satten under en tid, eller hur såg en vanlig dag ut för dig? Jag tränade ju hela tiden med Steelers även när jag var med Sutton, om man säger så. För Sutton tränade bara en gång i veckan på onsdagskvällar. Ja. Och sen hade de också en juniorträning på torsdagskvällar som jag försökte vara med på. Men under hela säsongen så tränade jag med Steelers då. Och då var vi på is, måste jag tänka efter, 11 kanske. Något sånt. Så jag var på is och behövde vara i hallen vid 8:30 och där. Ja. Så var det ju uppvärmning eller fys, det var gymmet eller cykel. Träning, video, träning. Och sen rehab och återhämtning efter med cykel och stretching och sådär. Ja. Och sen har man hela efterdagarna lediga. Det var ganska ofta som vi åkte några stycken och käkade lunch efter träningar och sådär. Och bara gjorde andra saker. Men du kände det var väldigt olika grupper eller och var i, om du jämför som Sheffield i med stora profiler. Det kan ju vara bra personer i Sutton också givetvis, men hur var det mycket unga liksom i Suttons ting i spelgruppen? Det var väldigt många unga spelare, det var, och det var ju jättekul. Det var ju bra av den klubben att liksom låta de unga få den erfarenheten när de gick upp en nivå också. Och som du säger, det blir ett helt annat liv. I Sutton, de killarna, de tjänar inga pengar för att spela hockey. De spelar hockey för att de tycker att det är kul och har en passion för att spela hockey. Medan i Steelers så är det ju helt ett slåss hela bunten. Kände du liksom att din roll blev väldigt tydligt annorlunda då, beroende på vart? Ja, det blev det ju. Jag menar, i Steelers var man ju en supportspelare, helt klart. Man försökte göra de små grejerna så bra som möjligt och man försökte vara väldigt påkopplad på träningar för att hjälpa de andra spelarna att kunna prestera på matcher. Det är så jag såg min roll där. Med Sutton var det väldigt annorlunda. Där blev det istället att man var en ledande spelare och spelade väldigt mycket. Så det blev ju två väldigt skilda världar på det sättet. Men lärorikt från båda hållen. Ja, men det förstår jag. Om vi fokuserar lite på Sutton, av de lag ni mötte, vilket lag tyckte du gav liksom bästa, ett svårt och bra motstånd mot er? Hull var nog det bästa laget. Hull Pirates. De var nog det bästa laget. Men även Sheffield Steel Dogs och Telford Tigers var ju väldigt bra också. Det var ju de till lagen som var de klart bästa lagen. Och där hade ju inte vi egentligen så mycket att hämta i någon av de matcherna, utan det blev ju ganska stora siffror. Men det var ju, klubban hade väldigt, väldigt olika förutsättningar också rent ekonomiskt, och då blir det ju ofta på det sättet. Precis. Men spelade du i Sutton samtidigt som Sonny spelade i Hull? Ja, jag tror vi bara spelade mot varandra en gång. Ja, okej. Så att när han först kom till Hull, då var jag på lån med Steelers, tror jag. Och sen när jag gick tillbaka till Sutton, då hade vi bara en match mot Hull. Om jag kommer ihåg rätt. Yes. Och jag tror att de vann med 10-3 eller något sånt. Okay. Det var ingen rolig match. Var det inte? Nej. Martin, jag tror vi har någonting med bilden nu, va? Nej, vadå? Det har låst sig, men det kanske bara hos mig. Det var nog hos dig det, David. Ja, då kör vi på. Syns det bra hos dig, Jonas? Ja, det syns bra. Har du koll på brittisk hockey idag, Jonas? Jo, men lite grann har jag det. Det är ju det som att man lär ju känna några killar där väldigt bra med Steelers och snacka lite då och då med dem också. Och så tycker man att det är kul att det är ett hockeyland som är på väg framåt. Så det är kul ändå att hålla koll på dem lite grann sådär. Och jag tycker att ligan i HL, den sköts väldigt professionellt. Och det är bara att titta på den här Elite Series som de hade nyligen, som avslutade. Så hur ligan kunde få ihop den på ett väldigt, väldigt bra sätt för att förbereda spelarna för VM då. Ja, det var ju som...
vi var lite inne på det. Ja, vi tog upp det med alla vi har pratat med hittills. Men det var ju en absolut nödvändig förutsättning för att de ska... även om många spelare har varit runt lite så behöver det liksom vara en mer ordnad liksom, struktur kanske för att man ska få lite kontinuerlig träning. Jo, exakt, ja, så är det ju. Det var ju i och med att de valde att stänga ner hela ligan då, så är det många av de spelarna. Det var ju svårt för dem att hitta andra platser ute i Europa. För det är importregler och med covid och allt sånt där, så är det ju varit otroligt svårt. Ja. Så jag tror att det var väldigt viktigt att de kunde få igenom sånt här just för att förbereda sig på ett bra sätt. Ja, det var väl till exempel Robert Dowd, han spelade väl i italienska andra ligan och även andra brittiska spelare tror jag. Så det var väl lite olika vart de tog vägen. Och någon spelare tror jag var i Segeltorp om jag inte minns fel. Samuel Duggan som spelar Cardiff. Men det var ju som sagt absolut lyckosam turnering. Vi följde den och det var ju liksom härligt att man kan skapa det här tävlingsmomentet fast att det är liksom en speciell situation och en lite mindre turnering. De gjorde det oerhört bra. Ja, det var väldigt bra strukturerat och de fick lagen verkligen vilja tävla mot varandra. Ja. Det ska man ju mycket cred till spelarna också. Ja. Jag menar, det är de som är på isen som ska tävla och för dem att göra det som säger, det här är ju en liten liga eller serie som inte kommer att hända igen antagligen, men ändå går de ut och tävla för att de verkligen vill vinna. Jag tycker det är mycket cred till liksom mentaliteten och spelarna som är där. Ja, och det tycker jag de gjorde liksom efter förutsättningen på bästa möjliga sätt. Ja. Så kan man ju absolut så tycker jag i vilket fall. Ja, jag håller helt med dig. Minns du Jonas känslan hur det kändes när du gjorde din debut liksom för Sheffield Steelers? Ja, det var vi borta mot Guildford Flames. Och hade ju ingen aning hur deras rink ser ut där, men den är inte alls som Sheffield Arena eller den i Nottingham och sånt där. Så det var lite annorlunda. Det var lite som att kliva in i vilken hockeyettan-hall som helst. Ja, men sen när man skulle kliva ut till matchen, då var det plötsligt 2 500 där och det stod folk nere, alltså runt glaset. Det var folk överallt. Som att det var ingen organisation på vart folk skulle vara någonstans. Men det var riktigt kul och då var man ändå ganska nervös. Det var man. För det var den högsta nivå man hade spelat på fram tills dess då. En annan liten rolig grej var att Peter Käck var expertkommentator till den matchen. Så han stod ju bredvid vårat bås när vi gick ut i isen. Och det visste inte vi när vi... Så helt plötsligt såg Peter Käck över båset någon gång. Vad var ju han här liksom? Ja, och för den som inte vet, han har ju även spelat målvakt för Guildford. Gjorde någon match vet jag efter att han la av aktivt som fotbollsspelare. Men då inte i den högsta. De har väl också något reservlag i lägre dimension. Ja, jag tror att det är något sånt. Men jag vet att han tränar ju med laget i högsta serien. Ja, det förvånar mig. Och sen har han väl det liksom... Jag har för mig att han blev straffhjälte där i första matchen för honom. Ja, precis. Ja, jag tror det är nog helt rätt. Det var helt sjukt. Ja, det var kul. Profilstark värvning. Ja, det måste man verkligen säga. Ja, men när du gjorde första hemmamatchen för Sheffield, kan du beskriva stämningen i hemmaarenan för Sheffield Steelers? Ja, den är mäktig faktiskt. Det är en jättefin arena, men fansen som är där de är speciella. Och det var riktigt häftigt att få åka ut där med individuella presentationer inför match liksom. Och det är 6-7 tusen på läktaren och väldigt passionerade. Så det var extremt roligt och framförallt just med de fansen. Jag har aldrig sett fans liknande i min karriär liksom, som jag har varit med om.
Nej, de vi hittills har pratat med, Sonny och Jonas Westling innan, har ju sagt precis som du. Och även de man har liksom följt via media som man vet är svenska, har ju precis fyllt i med de orden att det är ändå liksom en oerhörd stämning, och då kanske framförallt när det blir de här lite större arenorna. Sen är det klart att det kan fyllas och bli fullsatt på mindre arena och bra stämning där också. Men det gör ju sitt, och det blir ju mäktigt när man får en sån inramning. Ja, det är jätteroligt, och just Sheffield är lite hockeytokig stad på det sättet. Det är ju väldigt många som bryr sig om hockey. Ja. Och det märker man. Men som du säger, just alltså Sheffields arena och även Nottingham och Belfast framförallt, de är de 3 lite större om jag kommer ihåg rätt. Ja. Där blir det ganska bra tryck när det är fullsatt. Ja, det och så allt med rivaliteter, kanske framförallt just mellan Sheffield och Nottingham Panthers. Ja, de är alltid 2 hemma borta match liksom över jul där, eller strax efter jul. Och då är det fullsatt på båda arenorna, och då var det riktigt mäktigt. Jag tror om vi kom tillbaka från underläge i 3:e perioden i hemmamatchen också. Jag tror att det var McFadden kom ner på vänster och drog ett slagskott och rätt i bortre krysset. Målet hade en chans, och hela arenan var exploderade. Ja, jag kunde inte höra sig själv tänka ens. Det var 9000 som bara skrek. Så det var riktigt häftigt. Ja, det förstår jag. Och med allt det här sagt, skulle du nu är du i Sverige och spelar hockey just för stunden. Skulle du kunna tänka dig framåt och kunna spela i Storbritannien igen? Ja, det skulle jag kunna göra. Det är ju på rätt ställe liksom sådär. Ja. Men det skulle jag absolut kunna tänka mig att göra. Ja, härligt. Och du har hittills spelat i Nordamerika och Europa. Vilken liga har du känt liksom av alla? Eller liksom, om jag har förstått det rätt, i USA och i Kanada, det var det universitet och collegehockey. Men om du tänker, vilken liga har varit roligast att spela i? Det är nog ändå EIHL. Ja. För det är ändå den bästa ligan som jag har spelat i. Och, där fick det var väldigt utvecklande, och man var tvungen att vara påslagen verkligen hela tiden. Och det med fansen och allt det där, det lägger till så mycket i hela upplevelsen. Så det måste ändå vara den ligan. Ja. Men om du ser in i spåkulan och tänker året 21-22, det kommande hockeyåret, vad hoppas du liksom åstadkomma, och vad vill du få liksom utfört, eller vad man ska säga? Vad vill du åstadkomma? Rent individuellt så vill jag ju fortfarande bygga vidare på 2 ganska stabila säsonger, men kanske ta ett till kliv och vara ännu mer ledande och producerande. Så det var kul att göra mer än bara 1 mål nästa år. Men det är svårt att rent lagmässigt är det svårt, för just nu har jag inget kontrakt. Så jag vet ju inte exakt vart jag kommer spela till hösten, så det blir ju, beroende på vilken klubb man hamnar i, så får man ju se vad förutsättningarna och vad de har för målbild som klubb, och sen så hitta en målbild som stämmer överens med det för en själv. Ja, precis. Så det är lite svårt att svara på just nu. Ja, det förstår jag. Men sist men inte minst så om vi ser på hur du tycker på din enskilda prestation på året som var nu då, men samt också Halmstad Hammers, alltså laget i sig. Hur ser du liksom på det som ni åstadkom, och hur säsongen var, och hur ditt eget spel var den säsongen? Vi kan ju börja med laget då. Vi hade ganska höga förväntningar på oss själva, och den klara målsättningen var att ta oss till allettan från början. Så det var ju en ganska stor besvikelse när vi inte lyckades med det. Efter vi hade satt oss i en ganska bra position i hösten, och sen åkte på covid då, en ganska dålig timing. Och det är väl alla åkte ju på det någon gång, så det är väl en dålig ursäkt, men det var väldigt, väldigt dålig timing för oss. Ja, precis. Vi.
Och så vi halkade ner då under det där strecket. Men sen, och då var det en jättestor besvikelse, men jag tycker vi tar oss väldigt bra i kragen liksom. Och det direkt bara, nu är det på nästa, nu ska vi vinna den här fortsatta serien så vi spelar playoff. Det var liksom, det var ingen som tyckte synd om sig själv för 5 öre i en dag ens. Utan det var bara, okej, nu är det som det är, nu ska vi ta den här första platsen. Ja, precis. Och därifrån ut var det ett jäkla driv hela tiden. Så just den vändningen är jag extremt stolt över från lagets perspektiv då, men vi hade ju gärna velat gått längre i playoffet än vad vi gjorde. Ja. Så det var också lite av en besvikelse. Vi tyckte att det fanns mer att hämta än det vi presterade mot Visby i playoffen. Precis. Så det var lite besvikelse. Ja, det förstår jag. Men nu är inte jag helt 100 insatt. Men inför året, du sa själv att ni hade stora förväntningar. Och det är väl klart, man är en grupp tävlingsmänniskor och ni är hockeyspelare. Men vad hade ni fått liksom på uppsnacket inför säsongen? Hur såg förväntningarna utåt från media och så? Hade de tippat er och liksom var i den positionen som ni ändå hamnade i? Jag tror att det beror lite på vem man frågar, höll jag på att säga. Det var nog många som trodde kanske att det var bara en tur året innan, om man säger så, eller en fluk. Som trodde att vi skulle ta flera steg tillbaka och vi kanske skulle vara liksom bara, men nu kommer inte klara att återupprepa det här. Nej. Men sen var det även de som tyckte att de har gjort det här en gång och visat hela säsongen att de kan spela på det här sättet och göra det framgångsrikt. Så många trodde att vi skulle vara ännu bättre i år, för vi fick in några ganska högprofilerade spelare och väldigt viktiga spelare in i truppen också. Ja. Men vi fokuserar inte så jättemycket på vad andra utifrån sa, utan vi hade ju vår egen målbild. Och som sagt, vi skulle ta allettan först och sen var målet att ta oss längre än vad vi gjorde året innan i playoff. Ja, precis. Det var liksom, vi skulle ta steg framåt. Så är det ju. Vad heter det? Men jag och David, vi har ju pratat lite om det här med Halmstad Hammers, att de har presterat kanske mer än vad gemene man hade för förväntning. Även om det ska ju inte styra så, men att det var en väldigt otroligt bra insats med tanke på att det är ändå inte alla som hade de förväntningarna på laget. Nej, exakt. Och framförallt förra året då, när flera tippade att vi antagligen skulle åka ur Hockeyettan, och istället så gick vi och vann Allettan. Och förlorade mot Väsby i Hockeyettan-finalen med 2-1 i matcher. En väldigt tajt serie. Så det var många, som du säger, som inte kanske hade så höga förväntningar på oss. Den låg kvar lite i den bilden som de hade året innan. Att men nu kommer vi inte klara att göra det här igen. Lite så. Och sen vet inte jag, och jag ska liksom absolut inte på något sätt förringa någon annans serie eller kvalspel, varken upp eller ner. Men om jag sa till Martin innan vi intervjuade här att jag har sett Hockeyettan hockey live själv, och just den här när man ska kvalificera sig för att gå vidare, som du sa, Jonas. Men det känns ju liksom som att det är en oerhörd lång process. Även om du liksom är fokuserad professionell, så är det ju väldigt lång liksom fas för att komma till liksom slutmålet just hockey i Hockeyettan. Ja, det är det ju verkligen. Det har väl att göra med att det är 48 lag, eller nu är det ju gått ner till 40 då, till nästa år, men det är 48 lag som gör upp om en plats att gå upp. Så det blir ju väldigt lång väg som man behöver gå om man ska ha den chansen. Det är det absolut. Det är nog den svåraste serien egentligen att ta klivet upp ifrån. Jag känner nästan så när man tänker på liksom hur många omgångar det ändå blir liksom. Ja. Och sen så just de här playoffen som är bäst av 3 matcher bara i en bäst av 3-serie, så kan det vara mycket tillfälligheter som avgör. Det är ju bara att titta lite på det som hände mellan Vimmerby och Troja i år. I deras slutspelsserie, det var väl ett misstag från domaren i den matchen som gav Troja ett 5 minuters powerplay där de kunde avgöra i match 3. Och sen så var det Troja som går upp i slut. Så Vimmerby är nog
är man Vimmerby så är man väl kanske inte jätteglad liksom. För det hade ju lika gärna kunnat vara de som går upp då. Ja, precis. Väldigt små marginaler. Ja, det kan vara brutalt och tufft. Ja, verkligen. Ja, men som sagt, men då ser du ändå liksom, vi förstår ju det, din situation som den är nu, att du inte vet något i dagsläget, men de åren du hade här med Halmstad ser du liksom ändå summerat, trots att ni inte gick så långt som ni önskade, så ser du ändå väldigt positivt på den senaste tiden också. Ja, absolut. Det har varit 2 väldigt bra år. Prestationsmässigt från laget. Det har varit en otroligt bra grupp båda åren. Grupper som alla har kunnat bara varit med alla. Det har inte funnits så små grupperingar inom gruppen som det ofta kan bli i lag. Eller i större grupper så hamnar man i små grupperingar. Men det fanns liksom inte. Utan när alla var bekväma med alla. Man kunde ringa och snacka skit med vem som helst. Det funkade. Och alla liksom kom överens. Och alla ville tävla. Så då blir det framgång på det sättet. Det är ett bra recept. Absolut, härligt. Och det känns ju liksom, det som jag har sett och vet om Halmstad, så känns det ju ändå liksom, jag tror många gemene man kanske ofta mycket tänker på fotboll, men det känns ju som att Halmstad som hockeystad också, att det finns ett stort intresse. Ja, jag tror att intresset, vad ska man säga, återuppstod lite förra året i och med att vi fick lite framgång och då hittade publiken tillbaka och intresset sköt i höjden. Ja. Det sjönk ju ganska rejält efter att de gick konkurs. Ja. Jag vet inte, det var mitten av 2000-talet och sen var det svårt att återhämta sig efter det. Det var många som tyckte att klubben hade kanske skött det på inte ett speciellt bra sätt och kände sig lite förrådda på något sätt utav hur klubben hade gjort det. Men apropå det då liksom, och som förening och alla som då var inblandade, även om de kanske, det vet ju inte jag, byter någon som är med och är aktiv, så får man ju ändå säga att sen då, för de gick väl och spelade om från division 3 då, A-laget. Jag tror det, jag har ingen jättebra koll själv. Och då bara liksom gå från det här med konkursen och sen ta sig tillbaka till Hockeyettan, bara att ta sig tillbaka dit i sig blir ju en enorm bedrift. Ja, när de väl, vad ska man säga, startade om klubben, om man kan uttrycka sig så är det ju väldigt hängivna personer som har varit på rätt platser. Ja. Som har verkligen kunnat lyfta klubben, de brinner för klubben och det har de gjort på ett väldigt bra sätt. Och nu sköts ju klubben på ett bra sätt också med allt runt omkring. Så det finns ju väldigt, väldigt bra förutsättningar för Halmstad att ta nästa steg. Det är med arenan, faciliteterna och staden så finns det verkligen potential där, det tror jag. Ja, vad härligt. Vi har också det sista här, frågor från följare och de som följer oss till dig, Jonas. Och vi har totalt 4 frågor. Den första frågan som vi har är från Sofia och hon undrar, vi var inne på det förut, det blir liksom 2 frågor i en här. Vad ditt bästa minne har varit som hockeyspelare och vad som är ditt stora mål att kunna liksom lyckas med som hockeyspelare? Om du har något stort uppsatt mål, liksom någon dröm? Alltså jag är ganska realistisk av mig i mitt eget tankesätt. Att för mig, jag försöker inte titta för långt fram, utan det handlar hela tiden om bara att ta kliv hela tiden för att bli lite bättre. Och den resan är viktig och sen får man se hur långt man tar sig. För mig blir det om jag sitter och tittar på att men jag vill dit, men det är väldigt långt dit och glömmer man bort kanske alla de här små stegen som man behöver ta på vägen för att komma dit. Precis. Det är mer den här, jag fokuserar mer på processen än på resultatet det kanske. Ja, precis. Kanske njuta av processen lite grann. Ja, exakt. Ja, precis. Vad är i stunden helt enkelt. Ja, exakt. Ja. Sen har vi även 2 frågor från en annan person som har träffat dig tidigare och vi tyckte det var jätteroligt att han ville ställa de här frågorna till dig. Det var nämligen så att det är en i England, Dominic Shaw, som har 2 frågor och du hade vid något tillfälle när han har
tittat på Sheffield Steelers så hade du signerat hans tröja, berättade Dominics mamma för oss när vi kontaktade henne. Och vad Dominic undrade och hur du såg på din tid totalt sett i Sheffield och Sutton. Om du trivdes bra i England. Jag trivdes jättebra. Det gjorde jag verkligen. Det var en rolig, bra stad att bo i från början. Men sen det som fick en verkligen trivas var ju engagemanget runt omkring hockeyn som ändå fanns. Och framförallt med Sheffield Steelers fansen. Även för mig som en spelare som jag sa tidigare, spelade inte ens alla matcher som jag var ombytt i. Men man kände ändå en otrolig uppskattning. Du kände dig som att du var betydelsefull och att du var en del av laget? Ja, det gjorde jag. Och dels från spelarnas perspektiv också självklart, men även från fansen. Liksom, att det kändes som att de märkte att varje gång jag fick chansen, även om det bara var ett par byten i match, så märkte de att jag ville vara där, jag ville jobba hårt och liksom representera klubben på ett bra sätt. Och jag tror att de uppskattade det, jag hoppas att de uppskattade det. Ja, vad gött. Då har vi bara en liten avslutning på alltihop och det är 5 snabba frågor. 5 snabba och 5 snabba svar. Yes. Ja. Stuga i skogen eller stuga vid havet? Stuga vid havet. Per Gessle eller AC/DC? AC/DC. Kaffe eller te? Kaffe. Kepsen på eller fixa till frisyren? Kepsen på tror jag. Jag tror det syns. Det syns. Sista, Tylösandstrand eller, nu om jag säger rätt, Brearley Forest Park? Tylösandstrand. Ja. Ja. Ja, trevligt. Då var det... Det blev väl liten fördel för vi utgick från Halmstad nu med de här frågorna som du kanske jag förstod lite. Det var lite fördel Halmstad där. Ja, jag tror det. Ja, precis. Ja, vad härligt. Men vi har kört 5 snabba med alla som vi har intervjuat. Vi tycker det är lite roligt avslut. Ja, det håller jag med om. Ja, men vi säger som vi har sagt till alla hittills att vi är verkligen superglada att du ville ställa upp och vara med. Tack för att jag fick vara med. Ja, och jätteroligt. Härligt. Kul att få ta del av liksom det som du har upplevt både främst i England och övriga ställen du har varit på. Ja, det är kul att få prata lite med er också. Kul att Storbritannien får lite uppmärksamhet som hockeyland tycker jag. Ja, vi tycker precis som du att oavsett om man kommer utifrån eller de som är bosatta och födda i England, så tycker vi att de förtjänar den upprättelsen på något sätt. Ja, det håller jag med om. Ja, verkligen. Ja, men stort tack och stort tack Jonas. Då får vi också tacka de som har tittat och följer oss och så får vi önska er alla en fortsatt fin dag och så är vi på återseende när vi har en sista intervju med Scott Henderson. Stämmer bra. Ha det så fint allihop. Ha det gött. Ja. Hej då. Bra. Hej. Hej då.